Good job, Ann-Sofie. Förmågan du är. Vem är bättre? Answer me, answer me! Okej, Kjell. Du får skriva Kjell, jag hade släckt dig. Ja, vad går det Farino gör? Ja, jag har det. Ja, jag menar här. Sikta på oss. Säg om den kommer sen. Simpel. Ja, sex education. Fan. Koncentrera dig nu istället. Oh my god. Jag är så mycket bättre. Nu ska vi se dem som man ska göra eller som man inte ska göra. Så ska man inte göra. Det är väldigt bra. Ah, det är så trött! Det var något jag slog, som är lyckad. Jag tar det på en hand nu då. Vi skriver två. Du har femman i din hand. Okay. Lägga sig mot oss istället. Jag kommer att svara på första, ska vi klara? Ska vi filma henne? Vänta nu. Men du filmar ju. Okej, okay, Anno. Vi behöver inte filma. Anno körde det här på först. Andra försöker.